Hej allihopa, det var Susanne här. Det här är en ny fidget-spinner-tävling-video. Jag tror att det blir den femte nu, tror jag. Och det är de här tre stycken fidget-spinners som ska tävla med varandra. De är gjorda av metall. De är köpta också på olika ställen. Ursäkta, det var min mobil som ska prata typ och störa. I alla fall, så vi sätter igång de här nu. Får vi se vilken som spinner längst. Och ja, jag tycker det är ganska coolt att de har så olika utseenden och ja. De väger ju lite olika också förstås. Men jag har tyvärr ingen sån här. Det finns sån här minivåg som man kan använda, men jag har tyvärr ingen sån. Så att kanske får skaffa en sån. Ja. Hoppas att ni fortfarande tycker om när jag visar fidget spinners. Ni får ju säga till om ni vill ha fler såna videos eller om ni vill att jag ska göra mer av andra sorters videos så att jag vet. Spinner ganska bra båda alla tre här. Nu ska vi se här. Den som ser ut som typ ett ägg. Det är kanske den som kommer stanna först. Jag vet inte om det känns så. Ja. Den verkar stanna först. Ja, den har inte stannat än, men snart här gör den det. Ja, bryr dig inte om mobilen. Jag har en sån här special. Ja, men snälla mobil, nu får du sluta här. Japp. Nu är den som ser ut som typ ett ägg. Den stannar där strax. Ja, nu stannar den. Den är ute nu. Ska vi se här. En känsla av att den som kommer vinna kommer vara den här som ser ut som en blomma. Ja. Eller så är det jämnt här, ska vi se. Nej, men jag tror att den som en blomma, den. Ja. Yes. Och vinnaren är Blomfigerspinnen. Yay! Så det var det jag hade. Det var det jag hade i den här videon. Så glöm inte att likea videon, kommentera nedan och gå med i Susanne Squad så genom att prenumerera på min kanal. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Tack för att du tittade. Hej då!